Nu är klockan 8:30 och jag vill önska er hjärtligt välkomna till detta Digital Breakfast Talk. Jag heter Emma Hult, är medarbetare hos IQ Samhällsbyggnad och det är ju också IQ Samhällsbyggnad som anordnar de här Digital Breakfast Talk. Vi har haft olika teman och idag så är fokus på vårt helt nya innovationsprogram, Shift to Access, som blev beviljat på bara några veckor sedan. IQ Samhällsbyggnad är en medlemsorganisation för aktörer i samhällsbyggnadssektorn, där vi samlar brett akademi, vi samlar näringsliv och organisationer och civilsamhälle som alla vill utveckla samhällsbyggnadssektorn. Och vi gör det bland annat genom att driva och leda sådana här innovationsprogram som vi ska prata om idag. Och jag ska då dela en presentation. Det är alltid när man ska göra allting samtidigt som vi ska se om jag lyckas med det. Och då ska vi också. Spännande, man också övat innan och då blev det jättebra och nu. Men nu tror jag delar hela skärmen och det är bara presentationen som syns. Jag ska också börja med att hälsa min nya kollega John Hultén hjärtligt välkommen. Jag tänker att du ska få börja med att säga några ord om vem du är innan vi drar igång presentationen av vårt innovationsprogram som du och jag ska leda tillsammans. Ja, tack så mycket Emma. Jättekul att vara här. John Hultén heter jag. Idag är jag och har varit de senaste 9 åren föreståndare för någonting som heter K2, som är det nationella kunskapscentret för kollektivtrafik. Nu kommer jag då, precis som Emma sa, att gå in i en ny roll och leda det här programmet tillsammans med Emma och många andra medarbetare och med stort engagemang från en stor mängd aktörer runt om i Sverige. Så det ska bli väldigt, väldigt kul och roligt att få berätta var vi står just nu och också höra era tankar och idéer kring den här möjligheten som programmet innebär. Precis. Det finns möjlighet att hela tiden skriva frågor i chatten. Min kollega kommer också att lägga upp en del länkar under tidens gång. Vi kommer först ha en dragning, jag och John tillsammans, men sen kommer vi också släppa in er om ni har frågor, men också väldigt gärna inspel. För det här innovationsprogrammet är en rörelse som vi vill skapa och den rörelsen vill vi skapa tillsammans med er. Så därför är vi också extra glada att ni är så många som är här idag. Men vi kör presentationen först och så tar vi frågor och diskussion efteråt. Ja, och det här programmet, det handlar ju om framtidens, det handlar om framtidens samhällsbyggnad och mobilitet. Och vi kommer ju i programmet att rikta energin väldigt mycket framåt. Men vi skulle vilja ändå börja med att ta er med 85 år tillbaka i tiden till världsutställningen i New York som ägde rum 1939. Och den här bilden är därifrån och där ringlade kön väldigt lång utanför en paviljong som General Motors stod för. De kallade den för Futurama. Och väl när man har kommit på insidan av den här paviljongen så möttes du av en modell av hur framtidens städer, framtidens samhällen skulle se ut. Det var så här man ville bygga samhället och att samhället skulle se ut och fungera. Och den här modellen, om du byter bild åt rätt håll, Emma, den här modellen, den genomsyrades väldigt mycket av modernismens idéer. Med fokus på nybyggda, funktionsseparerade stadsdelar, sammanbundna av breda motorvägar med fritt spelrum för bilen. Här fanns inga spår av det gamla, utan allt var nytt, allt var välorganiserat, allt skulle skapa det moderna, framkomliga samhället. Och det här är ju idéer som har haft väldigt stort inflytande på samhällsbyggnad och mobilitet ända in i vår tid.
Men idag så står vi ju på en annan plats i historien. Vi står mitt i det som någon har kallat för den andra moderniteten, det vill säga en tid där våra största utmaningar faktiskt handlar om att hantera de problem som förorsakas av den första moderniteten. Och en som har fångat det här, tycker jag, skedet i historien på ett väldigt bra sätt, det är klimatforskaren Johan Rockström, som säger att vi befinner oss inte längre på en liten jord på en stor planet. Vi har gått från att vara en liten värld på en stor planet till en stor värld på en liten planet. Alltså, vi kan inte längre fortsätta förbruka resurser och bete oss som att vi inte påverkar planeten. Vi behöver hitta ett annat sätt att förhålla oss till hur vi utvecklar samhället. Och vi behöver på många sätt idag ett nytt sånt här futurama, men det behöver se på ett annat, ut på ett annat sätt, det behöver bygga på andra idéer och det behöver utvecklas med både människor och planetens bästa i fokus. Och det är vår uppgift och det är vårt ansvar och det är syftet med det här programmet att vara med och driva en sådan utveckling. Jag ska säga att jag gör allt jag kan för att dela bilderna åt rätt håll, men det kvittade om jag klickade med musen eller på pilarna så hoppade de ändå åt olika håll. Men nu har jag hittat en liten pilknapp längst ner i vänster hörn, så att jag tänker hålla mig där. Tack John. Ja, men precis. Vi står ju inför en utmaning och en förändring som behöver ske. Men innan vi tar oss in i vad vi skulle vilja göra och vad vi nu också faktiskt har fått ett innovationsprogram för att göra, så ska jag lite kort bara introducera till satsningen Impact Innovation. Det är Energimyndigheten Formas och Vinnovas strategiska innovationsprogramssatsning för 2030-talet. Det är 10-årig satsning med statliga medel för att driva Sverige framåt i en hållbar riktning. Några av er vet att vi har hållit på i snart ett år och jobbat inför Impact Innovation-processen, där man skulle utse vilka innovationsprogram som blir de som är för 2030-talet. Och nu är vi framme i att vi vet vilka fem som ska vara innovationsprogram de kommande 10 åren. Och det är de här fem: Metal and Minerals, Net Zero Industry, Wave, Sustain Gov och Shift to Access. Och Shift to Access är ju vårt innovationsprogram. Det är samhällsbyggnadssektorns tillsammans med, jag säger ändå, transportsektorn, även om vi jobbar med lösningar som är kanske inte allt det som transportsektorn rymmer, men vi kommer definitivt att påverka bygg, anläggning och transportsektorn framåt. Så var knappen jag skulle trycka på ingen annanstans. Och vi har ju ansökt tillsammans, så det är IQ Samhällsbyggnad som är koordinerande part, men tillsammans med K2 och ett initiativ som heter Rådslaget, där en rad aktörer står bakom, har vi ansökt om att få bli ett innovationsprogram. Och John, om man vill veta, har sin hemvist på VTI och har då varit föreståndare för Kollektivtrafikcentrum. Och vi har ansökt om att få bilda ett innovationsprogram med den här missionen. För nytt för de här innovationsprogrammen är att vi ska inte bara jobba målstyrt, och det ska inte vara liksom ett projektfokus med väldigt tydlig riktning, utan vi ska jobba med en mission. Och den här missionen som vi då har enats om är att vi ställer om Sverige fossilfritt och resursmedvetet till attraktiva och tillgängliga livsmiljöer för alla. Och att vi visar hur på 100 platser under 10 år. Och hur ska vi då göra det, John? Ja, det ska vi göra genom att fokusera väldigt tydligt på 3 stycken skiften. Så det första skiftet, det handlar om att vi ska gå ifrån dagens situation där där vi driver samhällsbyggnad, byggda miljöer och mobilitet och transporter väldigt mycket i olika stuprör. Det är olika bubblor som utvecklas parallellt med varandra. Vi ska gå ifrån det till att försöka skapa nya arbetssätt, innovativa lösningar i ett integrerat ekosystem. Så få ihop de här värdena och skapa de synergier och mervärden som kan uppstå genom att skapa nya kontakter, nya samarbetsytor mellan samhällsbyggnad
och mobilitet. Och det andra skiftet som vi ser behöver ske för att vi ska kunna skapa hållbara, tillgängliga och attraktiva livsmiljöer, det är att i framförallt byggskedet gå från den linjära byggprocess som vi har idag, där vi bygger nytt på nya platser av nya material och i värsta fall kanske river någonting som står där för att göra plats för nytt, till att börja i andra änden och fundera på vad vi redan har. Om vi kan använda det på ett annat sätt, om vi kan bygga om det och om vi måste riva det, kan vi återanvända de byggmaterial som redan är använda. Och i sista skedet, ja, det är klart att vi också kommer behöva bygga nytt, och då ska vi göra det med den senaste tekniken, de klimatsmarta lösningarna och det som har minst påverkan både på den närmiljö men också på människor och planeten i stort. Så vi vill gå ifrån en linjär byggprocess till en cirkulär byggprocess. Och givetvis cirkulära affärsmodeller, för det handlar också om att hitta nya lösningar som skapar nya affärer. Och det tredje skiftet då, det handlar om att vi ska gå från ett ohållbart transportsystem som idag står för en väldigt stor del av våra klimatutsläpp och påverkan på planeten och inte alltid heller skapar den tillgänglighet som människor i olika delar av landet faktiskt behöver och som skapar livskvalitet och möjligheter. Vi ska gå ifrån det till en ny frihetsreform med konkurrenskraftiga alternativ till enskilt bilresande. Och då handlar det mycket om att försöka stimulera och jobba med lösningar både som skapar andra typer av mobilitetsmöjligheter men som också skapar tillgänglighet, för det är det vi eftersträvar genom att tänka annorlunda i hur vi bygger och var vi bygger våra samhällen och hur vi skapar tillgång till det vi behöver i vardagen på andra sätt än att behöva ta det mest resursineffektiva färdmedlet. Och det kan handla om att bygga nära, lokalisera funktioner i ditt närområde. Det kan också handla om att skapa digitala lösningar som gör att man får tillgång till saker utan att behöva göra en resa eller en transport. Så försöka tänka om kring hur vi jobbar med våra tillgänglighetslösningar. Skapa alternativ till enskilda bilresande. Det är det tredje skiftet. Och sammantaget så är det här ganska ambitiösa förändringar som vi vill driva i det här programmet. Men det handlar ju om en förändring som vi är helt övertygade om att den behöver ske. Och i grunden så ligger någonstans vår tids största utmaning, klimatförändringarna. Och vi vet att byggd miljö och transportsektorn står för en väldigt stor del av Sveriges totala klimatpåverkan, för att inte tala om hur stor den är i resten av världen. Och då att ha det med sig, att det ska vara ett blickfång. Hur kan vi minska det och samtidigt skapa tillgängliga och attraktiva livsmiljöer? Det är ju det som är vår gemensamma utmaning. Och vi är helt övertygade om att när vi nu för samman de här två sektorerna så kommer nya platser, nya ytor att skapas. Vi kanske kommer göra möjlighet att göra om vad man använder marken till, hur vi prioriterar den och vad vi fyller våra hus med och hur vi helt enkelt lever i staden. Och det man kan säga då också, John, att det här kommer ju bli en utmaning. Det här är ju en förändring som kommer påverka både sektorerna, företagen i sektorerna, men också individen. Så att vi ser att det finns en stor utmaning i det också, men vi är redo att ta oss an den. Ja, och om jag bara fyller på här lite, Emma, det är ju, och som du sa inledningsvis när du presenterade missionen, vi ska visa hur man gör detta på 100 platser under de här 10 åren. Och det här med platser är liksom ett centralt begrepp i programmet. Och vi vill ju jobba med olika typer av platser i staden, i stadsnära landsbygd, i mer perifera regioner. Så att vi fångar upp olika behov, olika kontexter och också ser vad kan vi lära av varandra, vad kan vi utveckla på olika ställen. Hjälpas åt att göra den här omställningen tillsammans. Precis, och just nu är vi inne i en definieringsresa, vad menar vi med platsen? Och här kommer vi säkert också behöva er hjälp, för att det hjälper ju inte att vi från programmet har definierat och satt en ram om det sen inte går att applicera i verkligheten. Så att ni får också hålla utkik, för det kommer säkert dyka upp aktiviteter där vi också vill ha ert engagemang. Och det kommer det göra hela vägen. Då ska vi se om jag lyckas byta bild igen där.
Men ska vi säga lite mer om vad vi ska göra och hur vi ska jobba, även om det är långt ifrån klart. Vi har precis börjat att bygga upp det här programmet. Det kommer ta lite tid att få allting på plats. Men vi ska försöka. Och bara, Ja. för att ge en bild också, för det vi har ansökt om och blivit beviljade för, det är ett programkontor och det är inte hela programmet Nej. som ännu är klart. Så där tänkte jag, vad synd. Och det var det att de här två bollarna försöker just beskriva det, att det här består av två delar. Programkontoret, det som vi nu håller på att skapa och etablera, det är den lilla delen, men en viktig del, för det är liksom det kontoret som ska initiera, organisera och koordinera saker. Och det är jag och Emma som kommer leda det kontoret, men det kommer vi göra tillsammans med ett antal parter. Och förutom då IQ Samhällsbyggnad och VTI, som Emma nämnde, så kommer också Boverket finnas med här. Trafikverket kommer finnas med. Region Stockholm, Västra Götalandsregionen och Västtrafik. Och också Region Skåne. Därutöver så ingår också RISE, IVL och VREF. Och VREF står då för Volvos forskningsstiftelse. Så det är en rad parter som har sagt att vi vill gå in, ta ansvar för att driva det här kontoret. Men den stora bollen här, den stora delen i programmet, det handlar om de insatser som ska göras. Och det kommer vara insatser i form av olika typer av öppna utlysningar och olika typer av strategiska satsningar. Och här är det insatser i storleksordningen 50 till 150 miljoner kronor per året, har myndigheterna sagt. Det är inte klart ännu exakt hur stor den här bubblan blir. Vi tar naturligtvis sikte på den högre nivån i det här programmet. Och det är där, i de här insatserna, som vi behöver involvera väldigt många aktörer som är med och driver saker inom ramen för det här programmet. Så att det här kommer att vara öppet för alla som vill, kan och har engagemang och förmåga att vara med och bidra till den här utvecklingen. Och redan nu så finns det faktiskt en öppen utlysning som riktar sig mot startups. Och det är en utlysning som Impact Innovation centralt har dragit igång. Men det kommer komma mer av den varan, och det är sånt som vi kommer att försöka driva fram här under de kommande åren. Och inledningsvis kan man ju säga att mycket av de insatser vi ser precis nu i närtid handlar ju om att bygga upp en struktur för vad vi tar vägen. Men det kommer ju också komma, för er som känner till mer av de, kanske inte, jag ska inte säga traditionella, men den struktur som finns också på andra typer av utlysningar. Men det sker i nära samarbete med myndigheterna. Där har vi liksom ingen, vi har fått frågan och det har du också Johan, när kommer första utlysningen? Vi hoppas att det kommer komma någonting under det här året, men det är också någonting som vi måste ta fram tillsammans med finansierande myndigheter. Men de här för startups finns redan och den drivs då centralt av Impact Innovation. Men resten kommer förhoppningsvis komma under året. Då ska vi se. Då har vi har hela tiden sett det som en utmaning att utmana befintliga strukturer, både inom vad ska man säga, klustret och hur vi jobbar med de strategiska, nuvarande strategiska innovationsprogrammen, där vi har försökt dra mycket lärdom av hur vi kan göra istället för att göra på nya sätt. För som jag sa inledningsvis, vi vill ju skapa en rörelse. Vi vill ju skapa ett engagemang hos fler än bara de som brukar vara involverade i utvecklingsarbete. Och då har vi byggt upp vårt innovationsprogram på, vi kallar det fyra pelare eller fyra områden som säkert också kommer korsas och gå ihop, men som någonstans är stommen i det vi vill göra. Och som vi berättade innan så finns det ett mission office och det är då kontoret, programkontoret som ska leda och vara de som jobbar med allt ifrån att såklart initiera insatser men också att planera konferenser eller ta fram en datahanteringsplan som jag sitter med just nu. Så det är väldigt brett. Det är inte där action händer om man säger så, utan det är ute i insatserna. Men det behövs ett kontor som håller ihop arbetet. Det finns också en mission board, alltså en styrgrupp, styrelse för programmet. Och det är också någonting som ligger på vårt bord att se till att det ska finnas, för det ska finnas i samtliga program. John, vill du säga någonting om någon av delarna?
Ja, men det kan jag göra. Nej, men, så väldigt viktigt i programmet är att hela tiden ha fokus på missionen, på de här tre skiftena. Se till att vi driver, tar steg i den riktningen. Att vi har en tydlig riktning och att vi är många som jobbar mot den riktningen. För att göra det så tror vi det är viktigt att skapa en rörelse, få med oss många. Och det kallar vi för mobilizing, att vi ska mobilisera aktörer att vilja vara med här och göra saker och bidra. Och det handlar också om att mobilisera en gemensam eller någon form av gemensam bild av vart står vi någonstans idag? Vart vill vi i framtiden och hur kan vi ta oss dit? Så att skapa en gemensam berättelse om framtiden tillsammans med många aktörer, både experter och enskilda individer, myndigheter, företag och så vidare. Det är en jätteviktig del av programmet. Där det kommer ske mycket action och det som kanske kommer synas väldigt mycket utåt, det är ju våra mission labs. Och där vill vi skapa portföljer av projekt som liksom försöker testa, utforska, experimentera, visa hur förändring kan ske i konkreta platser av olika slag. Och som stöd för det så behöver vi jobba med strategi och ta fram vad är det vi ska fokusera någonstans, vad är det för typer av platser vi ska jobba med och vi behöver få till ett gemensamt lärande och en reflektion som också är en jätteviktig del och där vi kommer hämta mycket inspiration och engagemang ifrån våra akademier runt om i Sverige. Och sen har vi lite andra Ja, grupperingar här, precis. Emma, som du Mm. klickar fram. Ja, precis. Spännande att man inte vet hur den reagerar. Först klickar den fram båda och sen bara en. Men vi tror att vi börjar med advisory boards. För att vi inte heller ska fastna i att vi tror att vi har alla svar så kommer vi till programmet att koppla det vi har kallat advisory boards. Och till exempel när det gäller strategi så kan vi ju ha en massa goda idéer om vart och vilken väg vi ska gå för att få störst effekt. Men den behöver ju också dels komma ifrån sektorns aktörer, men också förankras med sektorns aktörer. Så därför behöver vi rådgivande organ. Och vi behöver också olika pooler av experter. För att det är klart att vi har väldigt mycket kunskap in-house. Men ska vi lyckas göra den här förändringsresan så behöver vi också ta till oss massor av kunskap som finns utanför vår lilla bubbla. Och då kommer vi skapa olika grupper av experter för att ta hjälp helt enkelt att driva det här programmet framåt. Och vilka insatser som man tror behövs och vad som vilken lagstiftning som behöver förändras eller vilka styrmedel vi behöver på plats eller om det kanske är en sån sak som att vilka olika delar av våra sektorer behöver mötas för att vi ska kunna ta steg framåt. John, vi har lite Ja, målsättningar också. vi har många målsättningar, men en målsättning är som vi var inne på, vi vill få med oss många aktörer. Och vi har sagt att i det här programmet under de närmsta åren så vill vi engagera 10 000 medborgare i det här utvecklingsarbetet. Vi vill få med oss och engagera 1 000 experter ifrån olika, med olika perspektiv och bakgrunder. Vi vill få med oss 100 organisationer som är beredda att faktiskt konkret jobba på ett annat sätt med de här skiftena som vi har presenterat. Vi kan inte göra mycket själva, men vi kan göra väldigt mycket tillsammans om vi är flera som drar i en gemensam riktning. Och de här målsättningarna, det kanske du sa, det ska ju ske de 2 första åren. Så i slutändan av programmet så ska vi känna att det finns en samhällsrörelse som vill driva i den här riktningen. Ja, och vi är jätteglada att ni är här och lyssnar och vill ju såklart att ni ska vara med på den här resan. I nuläget, det här är ju väldigt nytt för oss, vi försöker precis bygga upp en struktur och det står också som en målsättning i ansökan att vi ska under det första året ta fram en struktur för engagemang. Men vill man finnas med på en e-postlista i det här skedet så får ni jättegärna anmäla er till den och det går också bara att avanmäla sig sen. Det kommer komma nyhetsbrev men det kanske också kommer riktade utskick om saker som händer med Shift to Access. Så här finns en QR-kod och jag tror också att Kajsa kommer lägga upp länken i chatten om ni inte får QR-koden att fungera. Ja, John. Ja. Vill du vara med? Jag vill verkligen vara med. Jag har längtat efter ett sånt här program länge.
Och är väldigt, väldigt glad för att vi nu har en sån här möjlighet att göra någon, tycker jag och tror jag, förändring på riktigt. Så jag känner både glädje och ett stort ansvar också för att vi tillsammans ska göra det här på ett väldigt, väldigt bra sätt. Och visa att Sverige går i framkant. Sverige går före och kan inspirera andra att ställa om samhällsbyggnad och mobilitet på Och nya hur vi sätt. bygger ett samhälle som hänger ihop, där vi kan se hur vi ska skapa mer ytor för såväl människor som grönska för att klara de miljö- och klimatmål som faktiskt är uppsatta. Det här ska bli jättespännande. Nu tänker jag att jag slutar dela och sen ska vi släppa in frågor och funderingar om det finns sådana. Och då ska jag också säga att inspelningen kommer sluta nu när vi släpper in så att man inte behöver känna att man inte vågar säga eller inte vill synas.